Om du har problem med ljudet efter att du har kopplat in hörlurar eller headset så finns det några enkla saker som du kan kolla själv. Kolla först och främst att kontakten sitter i ordentligt. Ibland kan det hjälpa att dra ut den och sätta i den igen. Kolla om det finns någon knapp som stänger av ljudet. Den kan sitta på olika ställen. Vanligast är att den sitter på sladden. Kontrollera datorns ljudinställningar. På Mac klickar du på förstoringsglaset uppe till höger. Skriv ljud i Spotlight-rutan. Välj det som enbart heter ljud i listan. På fliken ljud ut letar du upp de hörlurar du har kopplat in och klickar på dem för att välja. Om du är osäker på vad som är vad kan du klicka på dem du tror är rätt och klicka sen på ljudeffekter och klicka på ett ljud i listan för att testa. Hörs det nu ljud i hörlurarna har du gjort rätt. Gå vidare till fliken ljud in. Här kan det också finnas flera enheter. Tricket är att klicka på den du tror är rätt och dutta lätt på din mikrofon. Om nivåmätaren rör sig är det rätt. Du kan också justera mikrofonens volym. Någonstans runt 75% är ett bra värde att starta med. Nu är allt klart och du kan stänga inställningarna för ljud.